själv. Ah! Och just det, man får åka fram länge. Och hon. Jag tror att mamma fick göra så. Bra. Härligt. Är det lite varma nu? Ja. Bra. Vi kommer fortsätta med 4 stationer där vi ska jobba. En station där vi jobbar lite kamp. Det är helt svettigt. Lyssna nu. Där ska vi köra Crash the Net. Den har vi kört innan. Det är väl ett nät i bua. Här ska vi träna skottteknik. Ja, det ska vi. Är du färdig? Bra. Men tänk på det. Lyssna nu då. Malte, är du med eller? När vi är här, varför är vi här för? För att träna. Vi är här för att träna. Oskar, här är. Vi är här för att träna. Så träna. Det är när vi kör skottövningar. Träna på skotttekniken. Att vi tar i, att vi trycker, att vi försöker få in pucken. Sen när vi går in att vi gör en tempoväxling, indragsskotten, det är jättesvårt. Men träna på det. Det är det mest effektiva skottet att göra mål på. Och där nere ska vi jobba vidare med den här 2-0, Leo. Så kanske blir en 2-1 idag. Så träna. Och där nere kör vi högt tempo och hög intensitet. Är ni med? Mm. Så det är upp till dig själva hur bra hockeyspelare ni vill bli. Yes.
Det beror på hur mycket ni tar i på träningarna och hur mycket ni tränar när ni är här. Vill ni åka runt och chilla, gör det. Men då kommer ni inte bli någon bra hockeyspelare. Men när ni är här och tränar och verkligen tränar, då kommer ni bli asgrymma hockeyspelare. Sätt dig bara. Är ni med på det? Så när vi är här, då ska man på lampan. Lampan är tänd i en timme, Sverre. Och så tränar vi. Vi håller inte på leker. Nu kan ni gå ut och leka utanför i så fall, eller hur? Eller vill du träna? Träna! Vill du träna, Theo? Bra, men då kör vi en riktigt jäkla bra träning med bra fokus. Sverre, vill du gå ut och leka? Nej. Hög intensitet och träna på de här svåra sakerna. Är ni med på det? Ja. Bra. Då tar vi röda ner dit. Gröna där. Vita i mitten. Och blåa ner till mig. Och Johan. Kör rätt och driver. Då kommer du väva in att någon av er får vara back och slå passningarna. Och sen gå upp och spela en riktigt bra mot detta. Är ni med? Mm. Vi är inte riktigt helt nöjda med er intensitet. Man... Så vi vill se lite mer drag när vi kör. Är det någon som är osäker på vad vi ska göra? Det är att ettan går upp på passning. Och fortsätter in här. Bröst mot upp. Tvåan går in skott. Kör ner mot, i den hörnan mot den fickan. Och bröst mot puck, för det kan komma passningar nu direkt. Och det viktiga här, vet du vad timing är för någonting? Vet du vad det är, Kasper? Vet du vad timing är? Att man ska tajma. Ja, att man ska komma rätt. Så att om jag åker på bort så här, och så kör jag med David, då har man problem att få med sig pucken. Han står här nere och håller på att dribbla med puck. Då kan inte jag gå upp över blålinjen. Det är dålig timing. Bra timing, Blomman. Det är bra timing i det här läget. Man kommer samtidigt gärna att vi gör, överlämningen vid centrallinjen. Det vet ju alla var den går, eller hur Lovie? Så att det, den som inte har pucken och även puckförare har en skyldighet att vi tajmar. Och det vi helst vill se det är att när vi är pucköverlämningen, då ska ju alla ligga på maxfart, Lovie. Lovie, då ska det vara maxfart när vi gör överlämning, ja? Till exempel om David skulle stå här och du är långt där uppe, då kan du göra rysvällning. Ja, det kan man göra. Absolut. Viktigt att det finns en bra timing. Men vi kör igång och tittar hur det ser ut. Så nu kan passningen komma både på ettan och tvåan sen. Så att, målgården. Ja. Så du var för lite någon gång. Ja, för det.
Fast ingen konkret. Men det är liksom första mål. Jag var lite snabb. Fast en konkret. Där ska jag få vara där. Men där är ju... Kom igen, du kan spänn!
Lämna uppåt, Roman. Lämna uppåt, är du med? Roman! Roman! Hallå, Roman! Lika snart som du bra kört. Ja, för att skasa kasten! Bra fart, Johan! Jag har inte med på den farten jag har fått passningen. Här är jag inget! Louis! Du kan stå här, Louis!
Blommar och kaffe, eller klipp och kaffe. Backen åker när man är ute. Jag fick ju på 3 dagar på mitt nya konto. Får du privat? Jag fick inte ha. Men jag följer på en massa tjongs. Jag med. Stop!
lilla, vem är back? Back! Vi backar ner till nästa runda och börjar. Skit i puckarna. Slänga bort så jävla mycket puckar. Det här vill vi ha. Vi börjar här nere någonstans. Sacka neråt. Vi får en ordentlig sväng. Hålla! Inbromsar nu!
annan variant. Det blir enklare. Du slår av varannan gång då. Ja, men när jag gör så här då så går det för snart. Jag klarar det. Bra. Ja, men gör bara en annan i så fall. Ja. Kom igen. Bra fart, Louis!
nu kör Fille. Han är så fort! Mycket! Venus! Det är lugnt. Kom igen, vad bra, Louis! Eller, Sifon! Du tappar det på. Du har inte tid nu, men du ska bara dra in den. Kolla, in. Tryck här. Det finns någon direkt fast. Häng med. Han sa att vi inte håller på med någonting efter blåsning, jag vet inte. Vad gick vi upp den för? Det kändes lite mer i bättre kroppen idag, eller vad kändes det? Jag tyckte det var mer fart. Vi hade absolut bättre passningsspel. Farten var jättebra. Och skotterna var också hårda. Jag bryr mig inte om de går in eller inte. För det var farten och hårdheten vi ville ha på passningar och skridskoåkning. Jättebra. Nej, det finns inget mer att säga. Jag har en påse. En liter, två liter. Ledet börjar här. Bakom mig. Blåa, lyssna. Banan består av tre olika delar. Triangeln, åttan, slalombanan. Triangeln här, jag ska visa alldeles strax hur det går till. Upp med blicken. Johan står, visar fingrar. Gör andra tokigheter, så upp med blicken och titta på vad han gör. Åttan. Ner i sittet, hoppa, landa jämfota med båda skridskorna i isen. Låg tyngdpunkt. Den slalombanan kommer jag att berätta vad ni ska göra. Det kommer vara glidsvängar och det börjar vi med. Rumpsvängar, höftöppningar och lite annat. Ja, där går det till. En, två.
Ta och skjuta. Kör! Yeah.
cirkeln. Då avslutar vi med puckar. Kom in din kod! Men jag blåser på... Jag vet inte, streamade jag med jävla tur? Streamade jag med honom? Ja. Nej!